I hjärtat av Värmland så arrangeras konstrundan Värmlands hjärta den 4 och 5 maj. Längs med en hjärtformad väg i Kil och Arvikas kommuner så ställer flera konstnärer ut sina verk. Glimt Kultur tog en tur runt hjärtat för att se vad som är på gång hos några av konstnärerna i år. Vi börjar med ett besök hos glaskonstnärerna Karin Westman och Håkan Blomqvist i Högboda. Hur ser det ut i år då? Vad är det, några nyheter, eller är det de gamla trevliga konstnärerna som vi är vana vid? Både och. Vi har väl några nya. En som kommer tillbaka, Lotta Hota, som var med ifrån början. Och hon kommer tillbaka, men hon kommer inte vara hemma hos sig. Hon kommer vara tillsammans med en Arvika konstnär som jobbar med trä. Mestadels Marita Olsson. Och de kommer vara uppe i en lada som vi har lånat för. Där bland annat... vad heter han? Trummisen. Janne Loffe... Loffe Karlsson hade utställning. Hade utställning där. När vi hade 10-årsjubileum. Och Kenneth och Kerstin från Arvika har haft utställning där. Det är en stor lada som vi får låna. Och Perra återkommer ju, har haft ett litet uppehåll. Han har ju varit med från början och finns i Brunnskog. Perra Aronsson med skulptur. Och med honom så finns ju Chao som bor i Kil. Men som, så vitt jag förstår, kommer visa foto. Ja. Han driver ju dumplingsrestaurangen i Kil. Mm-hmm. Och är en duktig konstnär. Så det ska bli roligt att se hans verk. Och ni själva, det var ju du Håkan som drog igång detta för 15 år sedan. Hösten 2003 kom vi fram till att när vi blev invalda i Konstnärsförbundet, i Värmlands konstnärsförbund. Och utifrån det så drog jag igång den här konstrundan. Vad var tanken med det då? Tanken var ju att vi skulle samla de konstnärerna som finns runt i bygden här. För då och även nu så är vi en hel del som är aktiva, heltidsarbetande konstnärer eller konsthantverkare. Och det var ena tanken, att få ut folk till våra ateljéer och att folk skulle få se den här delen av Värmland. För att den ligger lite mitt emellan Klarälven och Arvika. Så vi har, tycker jag, lyckats ganska bra med att få... Landet mitt emellan. Ja, lite grann. Blir det. Ja. Men det är många som besöker rundan, förstår jag? Ja, det är väl nog en 500-600 varje dag som åker runt. Och ni jobbar ju med glas nästan uteslutande. Vad kommer ni att visa upp? Ja. Mestadels vi arbetar med en del nya skulpturer. Och sen har vi nog tänkt att vi ska visa någonting ute. Men det är på ett idéstadium för att ta tag i det. Snart. Det är lite grann så. Vad det blir. Ja, precis. För att som när vi pratades vid tidigare, att vad ska vi visa? Ja, du får visa det vi inte har. Det är liksom så här kommer det inte se ut. Nej, det vi sitter nu, det kommer att bli utställningslokal. Ja, men helt nya verk. Med helt nya verk, ja. Så att det vi inte klarar riktigt. Nej. Men det är ju en strävan att besökarna, och det är ju många som återkommer från år till år, och att de ska få se nytt. Och jag tror att hela gruppen har den strävan att försöka förnya sig. Så att det blir spännande. Men då får ju besökarna å andra sidan se väldigt färska konstverk hos er. Ja. Väldigt färska.
Det kan man säga. Även om det är vårt sätt att arbeta är ett långsamt sätt. Så det är inte att de är varma, kan man säga. Nej. Direkt ur rummen, nej, ja. Inte så. Hur började ni med glaskonstnärskapet, som man säger så? Och det är en lång historia. Man kan säga att vid millenniumskiftet strax före så tröttnade jag på det träet som jag jobbade med innan. Och gick en kurs och fastnade för glaset. Och kom hem till Karin och sa att det här ska jag börja med och vill du vara med? Och det ville hon. Så då bytte vi material helt enkelt. Ifrån Karins textila och mitt trä till ett gemensamt glas. Och det har vi inte direkt ångrat heller. Nej. Det blev nya utmaningar. Mm. Och ett nytt material att uttrycka sig i. Det är ju, jag tror att vi båda tycker om att ha nya utmaningar. Och det är ju ett liv. Det är ju hela livet att leva med att skapa och konsten. Och det är för i alla fall för mig och för oss båda tror jag kan tala viktigt att det tillkommer nya utmaningar. Du kan ju säga att de sista 5-6 åren så har vi också gått upp i storlek och jobbar mer med utsmyckningar. Och fått, vi bor ju halvårsvis i Uppsala och där har vi gjort ett par, tre utsmyckningar. Och här i Värmland på en del kommuner och landsting. Och det är ett helt annat sätt att jobba på. Men det är väldigt roligt. Och då kommer andra material in i verken. Turen går vidare till det gamla ålderdomshemmet i Ölserud där Anders Fredholm skapar bruksföremål i keramik och Kerstin Lövgren gör textilier. Just nu tömmer jag en ugn, en gasugn som jag har bränt inför rundan. Jag ska bränna några till också. Så det är väldigt spännande just nu. Ugnsöppningen är nog det mest spännande när man är keramiker. Ja, det är mycket viktiga saker att tänka på där då, eller? Ja visst, det är det ju. Det är mycket som står på spel om man har lyckats eller inte. Brukar det gå bra eller? Det går ofta bra, mer eller mindre. Ibland är man riktigt nöjd och ibland så är man inte riktigt nöjd. Vad får vi se för nya saker från dig på rundan? Jag kommer med några nya färger, några nya dekorer och lite nya, några nya muggar. Och lite kannor. Och jag kommer att bränna min stora ugn, min vedugn, innan rundan. Så att det kommer en hel del saltglaserat som är nytt. Vad innebär det då? Ja, det är ju saltglasering är ju det som man normalt sett, när man ska beskriva saltglasering så pratar man om Höganäs krus och Höganäs gods. Man kastar in salt i ugnen och så bildar det glasyren, får lerans yta att smälta. Och det har jag en ugn uppe i Brunnskog som jag har haft nu i 15 år som jag ska bränna den om ett par veckor. Hur gör du för att komma fram till alla dina former och så? Hur kan du ta oss igenom lite kreativt tänkande? Ja, man skissar ju mycket. Jag skissar mycket och sen provar jag att göra modeller av skissandet som sen används i vårt eget hushåll till exempel för att se om det funkar eller jag ger bort ibland och folk får berätta om det har funkat, om det är bra. Du får mycket feedback ifrån kunder? Nej, inte någon enstaka gång men jag brukar ge bort till vänner och bekanta ibland och då får man, så vill jag gärna veta hur har det gått. Håller det här och så. Men det är en ganska lång process från en skiss till jag säljer sakerna. Just för att jag vill testa dem själv och se om de håller både estetiskt och om de håller hantverksmässigt, om det blir en bra produkt. Mm. Hur lång är den processen? Det kan vara ett år. Det kan gå snabbare också, men det kan vara ett år. Jag kanske måste bränna några gånger för att se att det verkligen fungerar. Vilka färger använder du? Jag ser att det är lite blått, lite svart och lite...
Mina nya färger är en roströd färg som jag har fått till riktigt bra. Jag har haft en liknande förut men som jag inte var riktigt nöjd med. Men nu är jag riktigt nöjd med den. En blank roströdbrun färg. Och jag har även en ny transparent, en japansk glasyr som heter Shino som jag tycker mycket om. Och jag har lyckats bra med den på min nya lera. Och det är nytt för i år. Jag har en ny ljusblå. Den är också ny och gammal förresten. Den har varit med testats ett tag, men jag är riktigt nöjd med den nu. Mm. Hur kom det sig att du började med keramik då? Ja, det är en bra fråga. Jo, jag åkte till Japan. Jag gick på Kyrkerud och Estetiska folkhögskolan Kyrkerud och var inte speciellt intresserad av keramik, men mellan årskurs 1 och 2 så åkte vi till Japan, jag och min syster som också är keramiker. Och där hände det något. Sen har det varit keramik. Det är mycket keramik i Japan. Ja, det finns mycket, både bra och dåligt. Väldigt bra och mindre bra. Men jag har ställt ut där några gånger. Senast 17. Och så ställde jag ut 2014 också. Vad får du för respons då från publik och kunder och så vidare? Ja, det mesta säljs ju via Arvika Konsthantverk. Och där jobbar man några få dagar om året så att man träffar inte så mycket kunder. Vi har ju anställda där och så att man får inte så mycket respons. Det är när folk kommer hem hit och handlar. När de kommer igen, då kan man ju få höra att de har tyckt om något och så vill de ha mer. Annars är det är svårt att det med kundkontakten när man inte har en egen butik. Fast här säljer ni också, här i din ateljé också. Ja, det gör vi. Vi har inga öppettider och så, utan vi säger att det är öppet för det mesta. Ring innan. Men det kommer det är flera som kommer tillbaka år från år på rundan, eller? Ja, det är det. Det är många som kommer år efter år. Och sen händer det att vi känner igen folk som har varit här på rundan som kommer under året. De slår en signal och hör om dem. De kanske såg något som de tänkte att det där kommer de kanske på senare, att det kan vara intressant, och så kommer de igen. Så att det händer allt. Och din fru har ju också ateljé här, textilhantverk. Ja, hon stickar mycket tröjor och hon har en del nya mönster som är nya för i år och spännande färgkombinationer och mönster. Är det också bruksföremål hon jobbar med? Ja, det är det mest. Mina är ju mest bruksföremål, men det är ju en del unika. Det är en del fat för att hänga på vägg och lite vaser och sånt. Men annars är det mest sånt som man tar i, som man använder dagligen. För det är viktigt, tycker du, att man ska använda? Ja, jag vill gärna att folk tar i sakerna. Ja. Vitrinskåpen kan de stoppa andra saker i, men jag ser helst att de tar i mina saker. Det är roligast, att de används. Inte långt ifrån den vidsträckta utsikten vid Fryksdalshöjden så gör vi det tredje och sista stoppet i det här reportaget. Det blir hos Magnus Hedman och Ellen Heller i Nordsjöbäcken. Magnus gör grafiska verk och Ellen målar. Då står vi här i din ateljé. Kan du berätta lite grann om den här? Den här är ganska nyinredd. Ja, jag gjorde ordning det här gamla kostallet förra våren. Så att jag har gjutit golv här och kalkat väggar och målat tak. Och sen har jag utnyttjat de här gamla kospilterna och satt bräda här så jag kan sitta och rista och färga in mina plåtar. Och så bar vi in den här tunga pressen som väger 600 kilo. Så här kan jag trycka stora bilder. Så har jag även en annan mindre grafisk verkstad inne i huset, nere i garaget. Där jag trycker också stora bilder, men det här är bauta stora. Ja, jag är jättenöjd med den här ateljén.
Och vi har inte haft någon stor grafisk ateljé sedan vi kom hit. Utan vi hade ett stort ställe som heter Helgebol konstgård i 16 år i västra Värmland. Och sen flyttade vi till Mariestad i 3 år. Och så kom vi hit. Och det här är en nedlagd gammal bondgård. Så här har vi startar om igen. Och byggde Ellen stora ateljé först och målarateljé. Och sen gjorde vi det här förra året. Så att vi går från station till station igen kan man säga. Och bygger upp våran drömtillvaro. Sen har vi en mittendel på den här stora laggården där vi ska ha ett stort galleri. Då. Så då kan man gå igenom alla 3 salarna. Så det är nästa projekt. Ja. Och nu är konstrundan på gång här, Värmlands hjärta. Vad ser ni fram emot där? Det är jättekul. Vi har ju haft typ 600 människor här på 2 dagar. De här 4 åren som vi har varit med nu. Eller 3 år kanske vi har varit med. Så att, ja, det är jättekul. Alltså, det är vår och alla människor är glada att komma ut ur sina iden om man säger så. Så ja, nej, men det har varit superpositivt. Det har gått bra verkligen. Vad säger de till er när de kommer och besöker er ateljé då? Ja, första ateljén, det var en jättehärlig respons att vi har kommit tillbaka till Värmland igen. För vi var ju nere i Mariestad i 3 år. Då. Och sen, det här var förra årets nyhet. Så att det är både nya och gamla kunder som kommer. Också nya som upptäcker oss. Och, ja, nej men de tycker att det är jättefint. Och sen är alla andra duktiga konstnärer som vi är med i den här rundan. Så det är jätteroligt faktiskt att vi aldrig varit med på en runda förut. Utan Ellen och jag har alltid jobbat ensamma i våra ateljéer som jag haft förut. Men nej, det är jättekul. Det är trevliga andra konstnärer och duktiga också. Så att det känns superbra att kunna erbjuda så mycket till publik. Är de intresserade av den grafiska produktionen som du jobbar med? Ja, verkligen. Vi har ju levt på konsten över 20 år, jag och Ellen. Så att det funkar. Och konstrundan, då säljer man bra liksom. Så att det är en jättebra start på en säsong. Det här är ett yrke som man vet ju aldrig om man överlever från år till år eller från månad till månad. Så det fordras ju liksom en speciell psyke nästan kan man säga för att klara av att leva så här. Ja, man lever på hoppet helt enkelt. Det har alltid funkat. Så ja, men det funkar bra. Får besökarna se när du jobbar på rundan eller? Nej, då har man inte tid. Det kryllar med folk så att då står jag här och säljer och springer fram och tillbaka och paketerar och skriver fakturer och så kommer nästa och vill ha. Så det är en riktig rush liksom. Man är totalt slut efter de här 2 dagarna, så positivt. Men annars kan det hända på sommaren att när jag jobbar, om det kommer in folk här så absolut. Det här är en verkstad och jag är alltid aktiv. Så det kan hända. Mm. Det är nu intressant den processen med just grafiska tavlor. Hur kan du ta oss igenom lite snabbt? Det är ett gammalt hantverk. Det började med Gutenbergs boktryckeri kan man säga. Slutet på 1400-talet. Och sen gick... man kan säga de verktygen vi använder då. Kopparstick och torrnålar och rockers och allt vad det heter. Det är de manuella teknikerna. De var före ätsningar. Ätsningar började man med på 1600-talet kan man säga. Så att de här verktygen var ofta... Det gick arv från far till son. Man ristade på riddarrustningar, på mynt och på sådana saker. Och sen då när pappret kom från Kina till Italien. På 1200-talet tror jag det första pappret kom. Och sen Gutenberg satte igång då i slutet på 1400-talet. Då hade vi konstnärer som Albrecht Dürer och de här stora fantastiska kopparstickarna på 1500-talet. Och sen kom Rembrandt och holländarna då på 1600-talet och utvecklade det här med olika beläggningar på kopparplåten som man kunde sitta och ta bort kära till exempel med en tändsticka eller en pinne. Och så lägger man det syra och så ätsar syrorna, järnklorid, saltpeter eller saltsyra i det man har frilagt från kärytan. Medan de manuella teknikerna, de äldre, kopparsticket och torrnålen, där gräpar man direkt ner i kopparen. Och jag jobbar med, som grafiker blir det ofta så, det är en hel värld liksom. Du kan aldrig bli fullärd, utan man kan bara fördjupa sig och hitta nya uttryck och sådär. Så att jag jobbar ofta i en kombination, så att jag ristar och jag ätsar och så.